TV4-nyheterna har tidigare berättat om hur olika det ser ut i landets kommuner när det gäller möjligheten att köra skoter i bland annat tätorter. Men nu ska det bli ordning på hur terrängfordon ska få framföras. Idag har vi stora problem med att vi får skador på mark. Det drabbar skogsägare och jordbrukare. Också konflikter mellan de olika människor som rör sig i terrängen och problem med buller. Och vi har olika regler i olika delar av landet. Vi behöver hitta en balans mellan de här olika intressena och skapa tydlighet för alla. Skoterprästen tillika Robinson Kent Larsen startade Sveriges första skoterklubb för 50 år sedan och har i alla dessa år stridit för möjligheten att köra skoter. Han är orolig för att det kan bli inskränkningar i framtiden. Den avgörande frågan är egentligen att man säger så här: nu får ni bara åka på skoterleder. Och då har man stängt väldigt mycket av möjligheter för många. Efter ska vi ha skoterleder överallt, det tycker jag inte heller är bra.